Tjenare! Idag är vi i Skeppult. Inte Skeppult utan Skeppult. Ligger i Marks kommun. Ska vi gå här ett 10 km spår som jag fick ett tips av en tittare. Så jag parkerade borta vid bygdegården och nu är vi vid hembygdsföreningen. Här börjar spåret då. Och det är ett grönt spår. Det fanns tyvärr ingen karta i den lilla postlådan där, så att vi får se om det finns lite markeringar och så. Jag tog ett foto på kartan där som hängde jämte, så får se hur det här går. Det ska vara, ja, det ska nog fungera. Häng med får ni se. Så där, då har jag hittat markeringen här. Ser ni dem? Grönt och rött. Vi ska gå det gröna. Ja, det blir nog fint. Det är lite regnig idag bara. Men, man har väl regnställ. Det regnar ju även när man är i fjällen ibland. Så att man får träna på det med. Det blir inte bättre än vad man gör det till. Man ser där att markören är som en liten pil. Då visar den, för det är ju en korsning här liksom. Då visar den lite åt vilket håll man ska gå. Det är inte mycket markörer ute. Nu har jag inte gått så långt än. Men ja, än så länge har jag hittat. Så de fungerar. De kommer när det kommer något avvikande. Så. Än så länge känns det bra. Känner mig trygg på leden. Ja. Så, det vek ju det röda spåret av då. Men jag skulle ju gå det gröna spåret, så jag får fortsätta framåt. Nu kommer en liten regnskur igen också. Det går bra. Jägarna har hängt upp såna här matgrejer. Jag vet inte om det är till vildsvinen eller om det är till rådjuren. Jag tror det är vildsvinen. Så får de dem att börja komma dit och äta. Så klipper de dem en vacker dag. Ja, jag kan inte så mycket om jakt. Men jag tror det är så. Nu visade pilarna häråt, så får vi hoppas att det stämmer. Det kändes lite fel. Ja, jag tror det blir rätt. Får se om det kommer någon ny markör om en stund. Det brukar vara rätt så bra mellanrum mellan dem. Men, jag har en regnig dag i alla fall. Det är alltid något. Den här leden, om man säger så, den går mycket på, än så länge på, den har gått på väldigt fina skogsvägar. Men nu går den här en bit här på en
en vanlig grusväg så att säga. Men skogsvägarna var vackra, men grusvägarna är lite tråkigare. Men vi får se vad som kommer längre fram. Kanske blir någon fin skogsstig om vi har tur. Ja. Så, jag hittade ett litet, ja, ett litet fiskeläger här vid sjön, kan man säga. Det är, ja, är det kräftburar eller vad är det? Ja, något är det. Det är en liten sjö här i alla fall. Jag har gått fem, ja, nästan 6 kilometer på leden, så kommer det en liten sjö och så kan man gå ner hit. Jag ser, det finns något på andra sidan sjön där också. Jag vill inte äventyra och testa. Här var ju lite skydd för regnet och alltihopa. Så att värmer vi lite vatten här. Blir det lite lunch. Idag blir det korv stroganoff. Jag håller på att prova fram ett nytt recept. Ett vandringsrecept med helt egna kryddor liksom. Inte de här köpta grejerna utan helt egna grejer. Men det gör jag en film på sen. Nu testar jag detta här idag och ser hur det smakar ute. Det smakar rätt bra hemma. Nu testar jag det ute också så att det verkligen fungerar. Ja. Jag lägger en länk här till ett annat korv stroganoff recept i alla fall. Så får ni någonting. Blir bra. Kommer jag göra en liten film på det här receptet framöver. Vet ni att det kommer ett recept till? Så, ska jag äta färdigt här. Sen packar jag ihop och vandrar vidare. Vi syns om en stund. Så där. Då lämnar jag den här lilla ja, lilla fiskelägret. Ja, det var väldigt trevligt där. Ja, min korv stroganoff var god. Och det var egentligen kyckling stroganoff, men ja. Ja, den var jättegod. Ja, då fortsätter vi. Vi ser så vi går åt rätt håll här när man kommer upp hem. Höger var det. Ja, nu har vi kommit bort från den där stora grusvägen. Nu är det en mindre skogsväg. Men ja. Ser nästan ut på himlen som att det ska klarna upp lite grann, men man får se.
Så. Ungefär på 8 kilometer ungefär då, va. Så svänger den ihop med det gula spåret. Och här finns det en liten rastplats också. Och det var ju tur där borta vid sjön där att jag tog den jag tog. För att den andra kom man aldrig ner till där. Så det var nog något annat. Någon koja som någon hade där. Men här finns det i alla fall en liten... Ja, ett litet vindskydd med en liten eldstad där man kan elda lite om man tycker det är kul. Ja, du, jag ska gå tillbaka här förresten. Jag ser att jag har batteribyte på gång här, så att det är bäst jag gör det. Jag har ju ändå 2 kilometer kvar, det kan ju hända något om ni vill se. Jag gick där över till lite vanlig skogsstig nu. Det var lite trevligt. Stort kalhygge. Så där, då var jag tillbaka till Skepphults hembygdsförening. Den skapades 1988. Jag läste det på en sten där. Det är ju inte det att jag kan massa saker. Ja, hur ska vi summera detta då? Det var en fin promenad faktiskt. Inte för mycket backar och sådär. Man kan gå i vanliga skor. Gärna regnkläder den som är då. Ja. Gillar man vandra grusväg. Så är det en bra vandring. Sista biten här var lite skogsparti. Det var väldigt vackert. Men annars är det en grusvägsvandring kan man säga. Det är väl så man får ta och... Ja, och säga att det är en grusvägsvandring på cirka 1 mil. Jag tror det är ganska, ja, det är nog ganska exakt en mil. Så det stökar inte utav folk ute i spåret. Jag har inte mött en enda människa. Nu är det ju kanske inte den bästa dagen att jämföra med då, eftersom det regnar. Folk håller sig kanske inne och det är ändå förmiddag. Nu är jag ju i mål redan och jag har ju gått i lite över 2 timmar. Klockan är 11:26. Så det är, ja, man borde ju stött på lite mer folk, men ja. Och jag parkerade ju här borta vid bygdegården då. Jag visste inte om det gick att parkera där borta. Men det såg ut som att det går att parkera där med, så att det går nog bra vilket som där. Ja.
Det var egentligen allt för den här gången. Så ni som inte prenumererar, glöm inte att prenumerera. Och ni andra som gillar det, en tumme upp. Så ses vi i nästa film. Ha det bra så länge. Hej!